vänta, jag är så jävla bra. Det är därför jag är på Poppets YouTube-kanal. Du vet. Alltså jag kan sjunga som Justin Bieber. Jag kan göra 100 miljarder armhävningar. Och så kan jag... Vad kan jag med? Du kan bajsa. Okej, okay, jag kan bara... Vänta, det var ingen bra grej. I alla fall, jag kan spela piano. Jag kan... jag kan läsa den här boken. Ja, den här boken. Jag kan... jag kan spela gitarr, ser du? I alla fall. Jag kan... Jag kan komma in på Poppers mobil. Jag kan... Ja, det var typ allt jag kunde, ja. All around me are familiar faces, worn out places. Ja. I alla fall, ska jag sjunga för dig? Ska jag? Och bara så att nu är jag världens sämsta... bästa menar jag. I alla fall, titta. Jag kan sjunga exakt som Justin Bieber. Okej, vi sjunger baby. Baby! Såg du, hörde ni? Okej, och nu ska jag göra armhävningar här. Okej. Vänta. Såg du? En armhävning. Jag kan läsa den här boken. Alltså förlåt, men det är ju verkligen ingen vidare på det. Det är bättre än game på saker. Ja, men vad är det bättre på då? Det är bättre på armbrytning. Ja, alltså jag kommer in. Men okej. 3, 2, 1. Kom igen. Jag tar inte ens i! Men du är så dålig, för jag kör ju faktiskt inte mitt bästa! Vi kör igen! Kom igen! 3, 2, 1! Jag bryr mig inte, det blir säkert bajskorv! Alltså, jag tar inte ens i! Alltså, förlåt, men du är verkligen inte stark i huvud taget. Inte du heller. Ja, men du är jättesvag, så i alla fall, jag är mycket bättre än dig på penis. Ser du, jag kan...